Hej, varmt välkomna till Börsfrukost. Det är torsdag. Norwegian rapporterar en rejält större förlust än förväntat. Men de kan i alla fall glädja sig åt ett OS-guld och starkare omsättning. Aktien faller dock minus 8%. Det var Norwegian, ett annat bolag på bokstaven N, är Nederman, som också lämnade in en rapport. Och det är ett förbättrat resultat. Rörelsemarginalen var bättre. Det är en höjd utdelning. Och aktien är lite upp på börsen nu i öppningen. Sen har vi också omsorgsbolaget Attendo som redovisar ett ebitda om 240 miljoner kronor, väntat var 226 för det fjärde kvartalet. Det är väldigt starka siffror. Aktien är upp lite grann. Men det är ju tyvärr en avgående vd där i Borrelius, så att vi får se om de klarar att fortsätta på den inslagna vägen även med ny vd. Yes, vi har lite rapporter att gå igenom. Generellt tema är att ingenting har överraskat överdrivet mycket. Men vi går in på dem i alla fall. Ja, så vi beger oss till skärmen. Då så. Vi börjar med Pandox. Ja. Och det här är... Så här. Intäkterna blev lite sämre än man hade väntat sig. Inte mycket, lite. Men nettoresultatet blev mycket, mycket, mycket bättre. Alltså, jag menar verkligen mycket, mycket bättre än man hade räknat med. Och det beror framförallt på värdeförändringar. Men om vi bortser från värdeförändringar, för värdeförändringar är ofta väldigt orealiserade väldigt länge. Det är alltså vad deras fastigheter... Basically deras fastigheter. Eller här... det är deras fastigheter. Och här tittar man mer då på själva hyresintäkterna. Exakt, exakt. Resultat före värdeförändringar. Och då ser vi att det ser bra ut ändå. Och det har sett bra ut hela 2017. Och man kan tänka att ja, det här såg ju lite svagare ut. Ja, men jämför vi med samma period förra året, samma period, så ja, var det Q1:an är alltid svag. Q1:an är alltid svagare. Och det här senaste kvartalet följer trenden, inte jätteförvånande. Det här har man nog prisat in att de är mycket bättre än vad de var förra året samma kvartal. Utklassning. En utklassning, och det har de gjort två kvartal innan också. Så att det här ser bra ut på den biten. Men vad är det exakt som har lyft just det här resultat före värdeförändringar? Och det är hyresintäkterna framför allt. De återspeglar sig ganska mycket som det var. Ja, ni ser att de här tre senaste kvartalen utklassar de motsvarande kvartalen. Tre kvartalen förra året samma kvartal. Eller, ja, ni fattar. Så här fortsätter de på en trend som är väldigt, väldigt stark. Och det är... någonting som kan fortsätta för. Det här är cash earnings, vilket basically är EBITDA fast man tar med finansiella kostnader och så vidare. Varför jag går med det här? Vi hade kunnat liksom lämna Pandox redan då innan. Ja. Men cash earnings, det är ett nyckeltal som jag precis nämnde hur man räknar ut, och det har vd:n uttalat sig om att det här ska man förbättra till 2018. Det här kommer fortsätta förbättra tack vare ökad förvärvsmöjligheter och organisk tillväxt. Och marknaden ser väldigt god ut. Till det har man dock haft en lägre utdelning än väntat för att kunna göra mer förvärv. För man ser mycket förvärv. Fortsätter på vår lilla teori om att en bra rapport brukar man försöka ge lite lägre utdelning än väntat. Här skulle jag dock vilja säga att det är nog ganska klokt. De gjorde en ny riktad emission för inte så länge sedan. Gjorde en massa förvärv. Då är det ganska klokt, tycker jag, att man säger att ja, vi kommer ha utdelning. Men inte fullt lika mycket som vi brukar. Lägre delen av våra mål på utdelningsandel. För att sen kunna göra förvärv. För de har mycket förvärvsmöjligheter. Jag tycker bolag överlag ibland också blir lite för duktiga på att dela ut. Det låter ju roligt exakt att säga så. Precis. Men jag menar, om de delar ut, då säger de att lite grann att du som ägare med all sannolikhet kan få bättre avkastning på egen hand än vad vi skulle få om vi behöll de här pengarna. Och det Pandox säger nu är ju lite grann att nej, men vi vill hålla på de här pengarna för vi ser möjlighet att göra förvärv och att då få en sån avkastning på förvärven att vi tror inte att du hade kunnat slå det. Lite så, lite för att alla aktieägare gillar inte det här. Men jag tycker det är klokt att man väljer det ena eller det andra. Nu satsar vi på utdelning eller nu satsar vi på tillväxt. Ibland blir det nästan lite så att de delar ut för de vet inte riktigt vad annars de ska göra med pengarna. Exakt. Vi vet inte hur vi ska växa bolaget. Men vi delar ut lite pengar och sen... Det här kvartalet de har gjort många förvärv. De har gjort många förvärv i Storbritannien, Irland. Hela året 2017 har de exponerat sig mycket mer mot Europa. Vilket har diversifierat dem. Och det har gått starkt för övrigt. Men det går ju bra. Så att, jag skulle säga så här. Ja, men de har gjort det att... Vi vet vad vi ska göra med pengarna. Vi behåller dem. Utdelningen kan komma någon annan gång i framtiden. Det skänker ju förtroende. Det får man exakt. Så att, jag tror att det är starkt av Pandox. Men det här är lite mer långsiktiga grejer som kan komma 2018 in där.
med förvärvsmöjligheter. Men aktien lite upp på börsen, inte jättemycket. Jag tror besvikelse för de som gillar utdelningar. Albin, det här vill du prata om. Ja, och det här är inte då Pandox vinsttillväxt, utan det här är NetEnt och Evolution Gaming. Båda har ju lämnat rapporter. Båda faller. NetEnt faller minus 1,5 ungefär. Och det var ju en ganska väntad rapport från NetEnt eftersom att de redan har vinstvarnat. Ja, men inte missminner mig så tror jag omsättning, rörelsemarginal, rörelsestat, allting var lika. Precis som väntat. Ja, men det är precis, alltså, precis efter vinstvarningen. Så de har ju redan, för det är ju, med deras mått mätt en dålig rapport, men de har ju redan fått ta det stora stryket på grund av när vinstvarningen kom. Och sen har vi Evolution Gaming som faller ungefär 6% på börsen. De mer än dubbla vinsten men från förra året. Ja, men förväntningarna låg högre än så. Det här är en aktie som har gått flera 100% sen introduktionen. Ja, 2017 var ju typ vinneraktien. Ja, och exakt. Den har ju gått som tåget. Och då är det ju klart att även om de dubbla vinsten så räcker inte det, för förväntningarna är ännu högre. Men det jag skulle prata om är att jag tycker de här är väldigt lika varandra. Evolution Gaming kör ju live blackjack och live roulette. Väldigt nytt. Medan NetEnt gör en lite äldre grej som har funnits lite längre. Det vill säga de gör digitala slottmaskiner, enarmade banditer. Och de har en del grejer gemensamt. Båda var väldigt tidiga inom det de gjorde. Båda haft väldigt höga marginaler tack vare det, att de har kunnat ta bra betalt tidigt. Och båda gör det business to business. Alltså båda säljer in sin plattform till Unibet, Betsson, LeoVegas, Ladbrokes, you name it. Så de är väldigt lika varandra. Och båda haft väldigt, väldigt hög tillväxt. Och NetEnt sa ju, de är lite tidigare. De var lite tidigare. Och de har ju börjat ta stryk ganska rejält vad gäller kursen. För de har ju alltid varit värderade som ett tillväxtbolag. Tillväxtbolag, tillväxtbolag, tillväxtbolag. Men vad har hänt? Ja. Över ett, nu, från 2016 till hela år 2017. Jo, det är en negativ tillväxt. Och då måste ju värderingen ner. Och det är rejält. Och dessutom att den är negativ gör ju ett ännu större problem. Värderingen måste inte bara ner. Negativ vinsttillväxt alltså. Ja, negativ vinsttillväxt, precis. Yes. Förlåt. Ja. Så det var tydligt. Så att det är inte bara att vi behöver en multipel kontraktion. Kursen ska också ner på att det tjänas mindre pengar därutöver. Så det blir en giftig cocktail som drabbar många tillväxtbolag förr eller senare. Ingenting kan ju växa som tåget för alltid. Och risken finns att det kan bli samma huvudvärk för Evolution Gaming. NetEnt har börjat försöka ge sig in på det Evolution Gaming gör. Det kommer komma utländska företag som vill göra det Evolution Gaming gör. Det kommer pilla på deras marginaler och det kommer att göra det svårare för dem att fortsätta vara den enda riktigt stora spelaren inom den där på marknaden. Lite som drabbade NetEnt när Yggdrasil med flera började göra slots som NetEnt var nästan. Och samtidigt som NetEnt också har väldigt, de har redan kontaktnäten etablerade med de här bolagen. Programmerare, utvecklare, resurser. Så att det är inte omöjligt att de kan snegla lite på grannen och säga. De har redan öppnat. Om du går in på Unibet så kan du spela både live blackjack och live roulette från Evolution och NetEnt. Och det finns risk att det här förr eller senare blir samma giftiga cocktail för Evolution som NetEnt har drabbats av. Det vill säga negativ vinsttillväxt och en multipel kontraktion. Och det kan bli farligt. Eller så händer det aldrig. De kan vara så duktiga att de bygger en vallgrav. Det vet vi inte. Men det kan bli farligt. Det var det om NetEnt Evolution Gaming. Ja. Det var väl typ egentligen allt från oss. Börslunch. Anders Wennberg, Per Johansson. 11.45, det missar vi inte. Nej, det gör vi inte. Och det var allt för oss. Tack så mycket.